Jag tror det saknas idag. Stava med skägg. Lyssna noga nu. Kommer det pizza? Ja? Ja, så sätter du ut den. Jag ska lägga upp den där. Ska vi skuppa? Det här kan ju bli vad som helst. Russin är jättegott på en pizza. Är det? Ja, det är jättegott. Man ska sätta ihop dem liksom. Mm. Ska man sedan sträcka upp dem där? Det är fint att ha. Ja. Men du får säga till när de är klara. De är klara nu. Är de helt klara? Mm. Och fast så ska vi bara göra lite äppeljuice. Lingon. Fiskelina.